bestämmelser från det gamla ATP-systemet. Men ovanpå, och i allmänna pensionen brukar man också räkna in garantipensionen. Garantipensionen ingår i grundskyddet tillsammans med bostadstillägg. Och bostadstillägg får man ansöka om. Och man får det utifrån om man har hög hyra och låg pension. Jag går inte in i detaljerna den här gången. För att få garantipension som tillhör grundskyddet måste man ha bott i Sverige i 40 år. De som inte har bott i Sverige i 40 år, de har en sista utvägen att få en skälig levnadsnivå i någonting som heter äldreförsörjningsstödet. Som just ger en skälig levnadsnivå. Detta var grunden vi pratade om, och vi pratade också lite grann om det som vi så att säga, vad som hade hänt efter det att pensionssystemet hade beslutats. Efter det hade beslutats så infördes också någonting som heter broms. Bromsen är en sak som så, alltså om inte tillräckligt mycket pengar kommer in i systemet i förhållande till vad som betalas ut, så slår bromsen till och då kan det bli sänkta pensioner. Och det har blivit vid tre tillfällen, någon gång mellan 2009 och 2013, vid tre tillfällen. Det har också blivit så att de partier som stod bakom pensionsöverenskommelsen har en pensionsgrupp som man kan säga värnar systemet, den här pensionsgruppen. Till pensionsgruppen har också Miljöpartiet anslutit sig eftersom de är ett regeringsparti. Och då har jag kommit fram till det som är temat idag och som också är den rapport som PRO och SKPF, pensionärerna och tankesmedjan Tiden, den rapport som vi så att säga presenterade förra veckan, och vi fick ju genomslag i rapport, och jag kan också tala om att imorgon eftermiddag vid samma tid klockan 1 så kommer vi ha ett seminarium som handlar om den här rapporten. Nu får ni det idag i förväg, men imorgon har vi förutom våra ordförande i PRO, Kristina Tallberg, och SKPF, Lisa Di Paolo Sandberg, så har vi bjudit in 3 stycken personer som ska ge sin syn på vår rapport och en del andra åsikter. De 3 är TCOs ordförande Teresa Svanström, det är Kommunalarbetarförbundets förbundsordförande Tobias Baudin, och det är en pensionsexpert, Håkan Svärdman, från Forena, som är en tankesmedja. Han jobbar mycket med pension och har tidigare varit pensionsexpert på Folksam. Därmed går jag över på det som är dagens tema, nämligen pensionsrapporten. Jag hoppas ni ser första bilden som är ingressen, och jag går vidare. Det handlar om den allmänna pensionen. Rapporten handlar om att vi vill ha ett mer jämlikt samhälle, men också ett mer jämställt samhälle, och det handlar om rättvisa och lika behandling. Så att säga, det finns stora skillnader i dagens pensionssystem. Om vi jämför med de andra nordiska länderna så är det inte, jag själv kanske främst med Danmark, Norge står i särklass, Finland har inte så mycket bättre än Sverige, men danskarna
har i vissa avseende inte, när det gäller de bästställda pensionärerna är vi ganska lika. Men när det gäller de sämställda pensionärerna så har Danmark ett bättre system och de har gjort förändringar i sitt system. Det handlar också om ett mer jämställt samhälle. Det är fortfarande så att kvinnor har betydligt lägre pension än män. Det beror på en mängd orsaker och allt kan man inte lösa i pensionssystemet eftersom vårt pensionssystem hänger samman med arbetslivet. Och vi har inget jämställt arbetsliv i Sverige. Men vi kan göra en del. Och det handlar om i grunden om rättvisa och lika behandling. Ska vi se, så var det. Nej, nu gick jag åt fel håll. Så. Problemet med det svenska pensionssystemet, och då pratar jag om den allmänna pensionen. Vi har ju tjänstepensionen också som ligger över, utan det är den allmänna pensionen. Där har vi för låga pensionsnivåer. Det var så när pensionssystemet infördes att det skulle ge ungefär lika mycket som det förra pensionssystemet. Det vill säga i den allmänna pensionen, ja, inkomstpensionen, så skulle man få ungefär minst 60% av det man tjänat innan. Och sen ovanpå det så skulle tjänstepensionen på minst 10% ligga. Så totalt sett minst 70%. Så är det inte. Tjänstepensionen ger sina 10% i allmänhet och för vissa grupper, framförallt för tjänstemannagrupper som har en bra pension, så ger det betydligt mer. Men när det gäller den allmänna pensionen, inkomstpensionen, så ger den inte 60% utan till och med för dem som går pension idag under 50%. Och det beror på att det är ett underfinansierat system. Det är ett avgiftfinansierat system, men det är underfinansierat. Avgifterna räcker inte till eftersom vi har blivit allt fler pensionärer. Vi lever längre och vi ska dela på de pengar som finns i systemet. Och då blir det mindre till varje pensionär. Detta har då bidragit till att det finns en stor och bred pensionsoro som har spridit sig. Att folk som närmar, det är väl framförallt folk som närmar sig pensionsåldern, börjar bli oroliga för hur ska jag klara mig som pensionär och att jag kan få ett hyggligt liv som pensionär. Och detta sprider sig allt mer eftersom den här nivån sjunker för varje år i jämförelse med löneutvecklingen. Det är inte så att pensionerna sjunker. Det gör de inte. Men de sjunker i förhållande till lönenivån, vilket gör att klyftan mellan löntagare och pensionärer ökar. Och som jag sa tidigare, det du får i pension, det blir allt mindre allt eftersom, om ingenting görs. Grundskyddet, vilket är då för de allra flesta garantipensionen som man då har fullt ut, som är på knappt 8,7 plus bostadstillägget som mest kan bli ungefär 16,5 tusen i månaden. Grundskyddet 8,7 beskattas, vilket inte bostadstillägget gör. Men grundskyddet har kommit
att spela en allt större roll för många pensionärer, eftersom inte bara grundskyddet får inte bara de som inte har jobbat eller nästan inte jobbat, utan en stor grupp pensionärer som har låga pensioner. Och speciellt är det många kvinnor som är beroende av grundskyddet som ett komplement till sin inkomstpension. Antalet äldre som är fattiga ökar. Fattiga har vi satt inom citationstecken. Det finns en definition av relativ fattigdom eller risk för fattigdom inom EU. Och då tittar man på varje land för sig. Och om vi då tittar på Sverige, det är de som har mindre än 60% av medianinkomsten. Och i fjol så var det runt drygt 12 500. De som har under det i pension före skatt räknas som relativt fattiga. Och dessa personer, de svälter inte, de har tak över huvudet, men de har en pension som är alldeles för låg. De kan inte unna sig det där lilla extra. De kanske inte kan unna sina barnbarn finare julklappar eller födelsedagspresenter och annat. Och den här gruppen ökar år för år. Vi ska veta, om vi tittar bara på den allmänna pensionen, så ligger den för kvinnor på 11 800 i snitt. Och det är i snitt. Och är det många som ligger under, det finns många som ligger över, lika många som ligger över som under, men den är så låg. Och för män ligger den en bit över 14 000. Så ser utvecklingen ut, och det är därför vi så att säga vill göra någonting åt pensionssystemet. Jag tar nästa bild. Det nuvarande pensionssystemet är drygt 20 år gammalt. Och efter 20 år så var det med det gamla ATP-systemet att det infördes i början på 60-talet. Och när vi kom in på 80-talet började man titta över det för att diskutera eventuella förändringar. Här kom vi tillbaka att det var, tanken var 60% av slutlönen som skulle vara den allmänna pensionen. Kvinnors genomsnittliga allmänna pension idag är då 11 800 kronor, det vill säga 69% av männens, alltså klart under männens, beroende på allt väsentligt på olika faktorer. Ett, hur det ser ut på arbetsmarknaden när det gäller lönenivåerna, men också på att kvinnor i större utsträckning stannar hemma, tar hand om barnen, utnyttjar föräldraförsäkringen som inte ger lika bra pension, och också i större utsträckning använder sjukförsäkringen som inte heller ger lika bra pension som männen. Det krävs mer pengar in i systemet. Alltså, har vi, räcker inte avgifterna till i ett avgiftsfinansierat system, så måste man höja avgifterna. Det är ganska enkelt. Jag ser nu att vissa partier pratar om att sänka skatten. Alltså, att laborera med skatten när pensionerna inte räcker till. Titta på historien. Vi har fram till nu
vi pensionärer betalat högre skatt än löntagare. Eftersom löntagarna har haft jobbskatteavdrag. Vi kommer att få lika skatt. Vilket är rimligt eftersom pension är uppskjuten lön. Vi ska inte laborera med skatten så att helt plötsligt så kompenseras pensionärer med lägre skatt därför att pensionerna inte räcker till. Det löser ju inte problemet att pensionerna inte räcker till. Utan man tar sig av skattemedel. Skattemedel som behövs för äldreomsorg, som behövs för sjukvård, som behövs för utbildning, som behövs också för garantipensionen och bostadstillägget eftersom det finansieras via skatt. Utan det som behövs är att fylla på pengar och höja avgifterna. Och vem ska då stå för det? Ja, jag kan komma tillbaka till det därför att det finns nu mera förslag som har utretts av Pensionsmyndigheten som dels har tittat på hur kan inte, därför att höjer man avgifterna så är det framtidens pensionärer som får nytta av det. Men det går också att hitta system för att dagens pensionärer och framtidens pensionärer kan ha nytta av en avgiftshöjning. Och sen har man då tittat på finansieringen. Jag kommer tillbaka till det. Problemet idag när det gäller pensionerna är att vi har en pensionsgrupp som måste vara enig för att det ska bli några förändringar. Det var den för något år sedan. Det tog lång tid. Varje parti har vetorätt. Men för något år sedan höjdes garantipensionen och bostadstillägget. Och det var ju bra på ett sätt. Men det innebar också, jag kommer tillbaka till det, att det som heter respektavståndet det blev mindre. Och vad är då respektavståndet? Jo, det är skillnaden mellan den, vi kan säga ett vårdbiträde som har jobbat för låg lön under ett helt arbetsliv och en annan pensionär som inte har jobbat någonting alls eller nästan ingenting alls. Den skillnaden blev mycket mindre. Och det har så att säga för stora grupper pensionärer och det har väldigt många kvinnor inte lönat sig att ha betalat in pensionsavgift under många herrans år. Dels fordras det att pensionsgruppen är enig idag och när den är enig så finns automatiskt en majoritet i riksdagen. Men som sagt, de måste vara eniga och det är ett problem att de måste vara det. Det gör att varje parti i gruppen har vetorätt. Då kommer in på det förslaget om höjd allmän pension inom ramen för det pensionssystem som vi har idag. En del av de saker som vi föreslår i den här rapporten. Utgångspunkten är minst 70% i total pension av slutlönen. Och det innebär minst 60% i allmän pension och sen minst 10% i tjänstepension. Hur når man det här? Jo, man höjer inbetalningen i pensionssystemet från 17,21%, vilket är fallet idag, till 18,5% i ett första steg. Och det är det som Pensionsmyndigheten har tittat på. Hur kan detta ske? Hur kan det finansieras? Och hur kan det komma både nuvarande pensionärer och framtida pensionärer till del?
Inkomstpensionstillägget, det har vi inte sett röken av nu, men vi kommer att se det i september månad. Det är ett tillägg för pensionärer som har låg pension mellan 9000 kronor brutto i månaden till 17000 kronor i månaden. De kommer att få ett inkomsttillägg som högst blir 600 kronor i månaden före skatt. 600 kronor får de som har mellan 10000 kronor brutto och 15000 kronor tror jag då. Det är brutto i månaden. De får 14 eller 15 000, jag tror det är 15 000. De får 6 000. Från 9 000 till 10 000, de får också, men de får inte 600 kronor, utan det trappas upp till de som har 10 000. Och sen efter 15 000 så trappas det ner till 17 000. Och de som har över 17 000 brutto får inget inkomstpensionstillägg överhuvudtaget. Hur många pensionärer ligger i det spannet? Jag ska också säga att inkomstpensionstillägget i skillnad från garantipensionen och bostadstillägget och de vanliga höjningarna varje år. Alltså, garantipensionen påverkas inte, bostadstillägget påverkas inte. Det enda är att man betalar skatt på tillägget. Hur många påverkas av det här tillägget? Jo, jag tror det är mellan 55-60% av kvinnorna, knappt 50% av männen. Det vill säga en majoritet av alla pensionärer påverkas av detta inkomstpensionstillägg som kommer i september månad. De andra sakerna som vi vill att man ska titta på är premiepensionen. Premiepensionen är ju ett fondbaserat system där varje pensionär har kunnat välja fondbolag och på någonting som heter fondtorget. Och det har inneburit att de allra flesta har fått en hyggligt bra premiepension. Framförallt många som inte har valt utan har fått sjunde AP-fonden har fått en bra premiepension. Men några pensionärer, en del och pensionären har valt fel. Har valt bolag som har spekulerat i pensionsspararnas pengar. Det har varit öppet torg. Det ändras nu. Och alla kan inte vara med på det här fondtorget. Utan det ska bli en granskning av vilka som får vara med på fondtorget. Vi har i vårt förslag ytterligare ett skydd. Vi vill ha en insättningsgaranti i premiepensionen som garanterar en avkastning på premiepensionen. Grundskyddet behöver ses över. Det ökade ju då för något år sedan med garantipensionen och bostadstillägget. Vi har bland annat sagt att garantipensionen liksom inkomstpensionen räknas ju upp varje år. Garantipensionen med priserna, prisbasbeloppet och inkomstpensionen med inkomstbasbeloppet. Men bostadstillägget räknas inte upp. Och det vill vi i den här rapporten, att det också ska räknas upp. Antingen som grundskyddet eller
utifrån hyresnivån. Vi vill ta bort bromsen, det vill säga det som har slagit till tre gånger och gjort att pensionerna har sjunkit. Så vitt vi vet är det svenska pensionssystemet det enda land som har en sån här broms som gör att man kan få sänkta pensioner om det händer någonting. Och det var som sagt var tre år som det slog igenom. Vi vill ta bort bromsen. Vi vill också göra systemet mer jämställt så att säga. Och det gör vi med ett förslag om att när det gäller socialförsäkringarna, typ föräldraförsäkringen, sjukförsäkringen och annat, att idag får man pensionspoäng för dem men lägre pensionssystem. Vi vill att det är den bakomliggande inkomsten som ska gälla. Det innebär att du får full uppräkning om du är föräldraledig och om du är sjukledig. Och det kommer att ge ett mer jämställt system än vad det gör idag, eftersom det är kvinnorna som i högre utsträckning, i alla fall hittills, har använt de här socialförsäkringarna. Vi tittar på några saker som danskarna har gjort. En sak är sjukförsäkringen. Det pågår en utredning om sjukförsäkringen eller förtids sjuk- och aktivitetsersättningen som ska lämna ett förslag nu i sommar. Vi ser ett problem idag med flera på de som har sjuk- och aktivitetsersättning. De som inte orkar ända fram. En del av dem plockar ut sin allmänna pension i förtid, vilket gör att de får en väldigt låg pension när de sen går in i och blir pensionärer. Vi vill att man ser över det här. Man ska inte behöva, så att säga, man ska ha en tillräckligt bra sjukförsäkring, sjuk- och aktivitetsersättning, så att man ska behöva gå in och ta ut sin pension i förtid. Vi vill också ha lika skatt på pension och lön, men också på förtidspension eller sjuk- och aktivitetsersättning. De har betydligt högre skatt idag. Sen vill vi också att jag tror jag pratar om den danska Arne-pensionen. Den är tänkt för pensionärer som gick tidigt in i arbetslivet, som inte orkar fram. Arne var en bryggeriarbetare som hade börjat jobba när han var 16-17 år och jobbade fram till han var väl strax över 60. Alltså han hade jobbat mer än 40 år och han fick jättelåg pension, vilket man också får i Sverige. Då skapade de en ventil i Danmark i systemet som innebär att de som har jobbat så länge som Arne gjorde och en hel del kvinnor inom vården, har de kommit över 40 år så och inte orkar ända fram, så får de en kompensation så de får en hygglig pension. Vi vill ha lika behandling om skatt. Pension är uppskjuten lön. Det gäller då också sjuk- och aktivitetsersättning, det vill säga det som förr kallas förtidspension. Vi har nu en process som innebär att pensionsåldern höjs. Det finns mycket som talar för att det är rimligt att höja pensionsåldern, eftersom vi lever längre och medellivslängden har ökat.
Problemet är att medellivslängden ökar olika mycket i olika grupper. Och i en del grupper, bland de som oftast har sämst pension och haft det hårdaste yrkeslivet, så ökar inte medellivslängden alls. Och det får till följd av att vissa grupper klarar mycket väl av att jobba några år till, förbättra sin pension och få den återstående delen av sin pension, en hygglig pension, medan andra inte gör det. Och då ökar klyftorna inom pensionärskollektivet. Vi vill att man pausar. Vi vill redan tidigare att man skulle först öka avgifterna innan man gav sig på den höjda pensionsåldern. Det blev inte så, därför att i pensionsgruppen så prioriterade man höjd pensionsålder. Nu vill vi att man stoppar det här. 2023 så ska genomsnittspensionsåldern ligga på 67 år eller 66 år istället för tidigare 65, och man höjer då också lägsta åldern från 62 till 63. Och sen år 2026 så höjs den lägsta till 64 och genomsnittspensionsåldern höjs då till 67 år. Vi vill att man pausar det. Under tiden jobbar man med arbetslivet, arbetsmiljön och annat, så alla kan hänga med, och man stärker pensionssystemet genom en höjd avgift. Pensionsgruppen. Vi förstår varför den kom till. Och vi förstår att det behövs ett samarbete mellan olika politiska partier när det gäller att värna pensionssystemet. Därför att man kan inte ändra pensionssystemet utifrån att majoriteterna skiftar vid olika valtillfällen. Utan det behövs en bred förankring. Men det är alldeles orimligt att det finns en vetorätt. Och det är alldeles orimligt att det sker i slutna rum. Alla frågor som beslutas om i Sveriges riksdag, där pensionerna är en del, kräver öppenhet och kräver en öppen diskussion. Och det kräver att enskilda partier redovisar sin uppfattning. Samarbeta gärna, men öppna upp och låt svenska folket vara med och diskutera och redovisa och motivera era uppfattningar. Och då behöver pensionsgruppen, det får gärna finnas klar, men den måste öppnas upp och den måste förändras. Den håller på att ta död på sig själv. Och det borde de ingående partierna som finns där förstå, att fortsätter man som hittills, då kommer inte pensionsgruppen att överleva. Andra krav, ja, det är lite granna som vi har varit inne på. Som hör ihop. Alltså, allt kan inte lösas i det allmänna pensionssystemet. Utan en del saker, det är sjukförsäkringen. Sjukförsäkringen måste förbättras och sjukersättningen måste bli högre. Det behövs en ventil i både sjukersättningen. Arbetsmarknaden måste förändras. Alltså, som en del av arbetsmarknaden ser ut idag så orkar inte folk hela vägen ut. Och även om vi blir äldre och äldre så måste också arbetslivet följa med i det här och förbättra arbetsmiljön. Tjänstepensionerna anpassar sig ju till pensionssystemet. De är inte
rättvisa idag. För personer som har höga inkomster och därmed också höga pensioner så spelar tjänstepensionerna en väldigt stor roll. Och står kanske för hälften av deras pension, medan det för normala pensionärer och de som har låg pension så spelar tjänstepensionerna inte så stor roll, utan där är det allmänna pensionssystemet som spelar roll. Anställningstryggheten har ju betydelse. Så att säga att inte arbetsgivare utan vidare när du har kommit upp i ålder och kanske inte hänger med på samma sätt, eller du har en kompetens på ett område men kanske inte på ett annat område. Därför måste du ha anställningstrygghet. Och du måste ha kompetensutveckling och liknande som gör att du, så att säga, att din anställningstrygghet den blir större. Och det hänger ihop med det som vi kallar ålderism och åldersdiskriminering. Vi ser det inte minst på arbetsmarknadens område. Där när du kommer över 50 år är du inte alls lika attraktiv som du var innan. Och skulle vi släppa på anställningstryggheten och ge arbetsgivarna möjligheten att fritt välja, så skulle många av dem som är över 50 år åka ut från arbetsmarknaden till förmånen för yngre. Vi måste ha ett system där man tar tillvara. Och jag menar det är kortsiktigt också. Därför att många äldre, och det ser vi av dem som jobbar också efter pensionsåldern, de är till nytta i vårt arbetsliv på grund av sin erfarenhet och på grund av att de är ofta är trogna i arbetslivet och att de inte hoppar från jobb till jobb. Och då är vi inne på det här låga löner och dåliga villkor och ansvar för hem och barn. Att mycket måste löna, alltså det måste lösas på arbetsmarknaden. Att vi har ojämlika löner och dåliga arbetsvillkor, det får man lösa på arbetsmarknaden. Likadant det här med ansvaret för hem och barn som helst ska vara jämställt. Men vi också kan utforma systemet genom att det är den bakomliggande. Det gör ju också att männen kanske tar ett större ansvar. Eftersom om de är hemma så är det den bakomliggande inkomsten som gäller. De behöver inte förlora någonting i pensionshänseende. Så. Då hade jag kommit till slutet i den presentationen. Där står då Ingmar Hamskär, och det beror på att det är Ingmar som ska sköta den här presentationen i det seminarium som äger rum imorgon. Jag ska säga några saker innan vi liksom, jag vet ju inte om det har kommit in några frågor. Men jag tittar på ett annat seminarium, för det var igår eller förrgår. SPF seniorerna hade ett seminarium den 19 maj. Lite av samma typ som vi ska ha imorgon. Men lite andra inbjudna gäster. De hade socialförsäkringsministern. De hade Håkan Svärdman som ska vara med hos oss imorgon. De hade Alekta, som vi pratade om förra gången. De hade också en moderat politiker och en politiker från Vänsterpartiet. Vad jag säga om en sak framgick där i pensionsgruppen. Att man var inte överens om att höja avgifterna.
man var inte överens alls, utan det moderata inspelet var att vi ska sänka skatterna. Hur? Sa man inte. Så där är en fråga som gäller, som så att säga är olöst. Håkan Svärdman var övertygad om att Moderaterna kommer ge med sig och gå med på höjda avgifter utifrån att man inte vågar ha pensionsfrågorna och avgifterna som en valfråga, utan kommer att ge sig, och då eftersom SD också vill höja avgifterna så kommer Moderaterna att ge med sig. Jag är inte lika säker. Jag tror att det kan bli precis tvärtom. Jag tror att SD kan släppa sitt krav om höjda avgifter och ansluta sig till Moderaternas krav på sänkta skatter istället. Och varför tror jag det? Jo, jag tror det eftersom SD vid tidigare tillfällen, vi kan ta vinster i välfärden, hade ett förslag om att vinster i välfärden skulle bort. Men när man blev satt under press så ändrade man sig. Så jag har inte samma tilltro. Men vi får se. Vi kan inte, varken Svärdman eller jag, det hjälper inte mycket att spekulera, utan vi måste så att säga driva frågan om höjda avgifter. Och då är jag inne på att jag har varit inne och tittat på det förslag som Pensionsmyndigheten har lagt. Ett utredningsförslag som ska ligga till grund som Socialdepartementet och Ardalan Shekarabi har bett Pensionsmyndigheten göra för att se hur man kan höja avgifterna och göra det på ett sätt som är bra både för dagens pensionärer och framtida pensionärer, och också har man tittat på finansieringen. Och man har lagt ett förslag, jag kommer inte ihåg exakt om det är en hygglig pensionsökning för alla pensionärer. Det ger ingen höjning för de som har allra högst pension. Eftersom över taket får det inga konsekvenser. Det ger högst i mellangruppen. Och det ger lite mindre i de som har lägst pension. Och det har med det här med respektavståndet att göra. Så att säga att höjer du avgiften så innebär det att konsekvenserna blir, eftersom det bygger på den inkomst du har haft, upp till en viss gräns, som jag sa, att de som har allra högst, de får ingen höjning alls. Hur? Men det blir en höjning för alla, från låg pension ända upp till de som har högst pension, som inte får någon höjning. Hur finansieras det här? Därför att höjer man avgiften och höjer arbetsgivaravgiften och pensionsavgiften, så går det på löneutrymmet. Och då har man en modell för att växla. Alltså idag är det så att det är 17,21%, det är krångligt, men en del av det här är, jag tror, ungefär 10% är en arbetsgivaravgift. Och sen finns det en egen avgift för löntagarna. Där det finns ett avdrag som gör att det blir 7,21%, 10 plus 7,21%. Man tar bort den här egenavgiften för löntagare och gör det till en hel arbetsgivaravgift, en hel pensionsavgift
på 18,5%. Och den finansieras genom att den här pensionsavgiften blir 18,5 och den tas från någonting som heter allmän löneavgift som då blir mindre. Den går idag till staten. Den kommer då istället gå till pensionsavgiften. Och det blir staten som står för finansieringen av det här. Finansieringen innebär ungefär 20 miljarder kronor. Men där är en del saker som behöver justeras i det här. Jag ser bland annat kommunerna tjänade en del här. Och då blir det väl en skatteväxling mellan kommuner i staten i de här växlingarna. Men det är en ganska ordentlig reform så att säga att höja till 18,5%. Det löser inte pensionssystemet för tid och evighet eftersom vi blir fler pensionärer. Man måste se över avgiften i framtiden också och vi måste också se över det här i systemet som handlar om att för en stor grupp pensionärer, det blir lite bättre med inkomsttillägget, om man jobbar ett år extra eller om man får en pensionshöjning så är det inte bara så om man får betala skatt utan garantipensionen sjunker likadant som bostadstillägget sjunker. Det vill säga en stor del av pensionen går bort en pensionshöjning och det måste vi göra någonting åt. Och därmed slutar jag och så får jag höra om det har kommit några frågor. Ja, tack. Nu har jag fått lärt mig lite mer om det här systemet. Jättekul. Vi har fått in några frågor och vi ska börja med en om vad händer med mig som har tvingats att sluta jobba i 50-årsåldern ungefär på grund av sjukdom. Hur ser det ut idag och hur skulle det kunna se ut? Ja, det är ju sjukförsäkringen och sjuk- och aktivitets det som de håller på och tittar på nu och de ska lämna ett förslag någon gång i början på juli har jag hört och huruvida sjuk- och aktivitetsersättningen då höjs är det ena. Och det andra är att skatten i vårt förslag ska sänkas och bli detsamma som skatten på lön. Så det är de här två sakerna. Utredningen tittar på hur sjuk- och aktivitetsersättningen och sjukersättningen ska kunna höjas och att de som har sjukersättning och sjuk- och aktivitetsersättning inte ska betala högre skatt än löntagare i motsvarande inkomstlägen. Bra. Sen har vi fått en fråga från de lyder så här. Hur har partierna i pensionsgruppen sett på utredningen? Du nämnde skatterna. Vi måste få partierna att förstå vikten av höjda avgifter. 18,5 kommer inte räcka. Varför 18,5 när vi började arbeta med systemet igen? Varför avgiften blev 18,5? Vi betalar bara 17,21. Vi skulle besluta om avgiftsuttaget, löntagarna och arbetsgivaren 9,25. Ja, det här blev lite rörigt. Jag försöker förklara det. Ja. Varför det blev som det blev, det vet faktiskt inte jag. Det var tänkt att bli 18,5%. Men då blev det då en arbetsgivaravgift och en löntagaravgift som dessutom var avdragsgill i systemet. Vilket innebar att det blev 17,21%. I den utredning som nu finns så tas den delen bort och allt läggs på en allmän på pensionsavgiften.
istället. Och då blev det 18,5%. Vilket också var tanken den gången när pensionsförslaget lades. Och det innebär då att pensionssystemet tillförs en hel del ytterligare miljarder kronor som då kan fördelas inom pensionssystemet. Men det här behöver ses över sen också, eftersom utvecklingen mot allt fler pensionärer fortsätter, så att säga. Det beror ju på sysselsättningsgrad, om fler kommer in i arbete, kan bidra till systemet, hur arbetslivet ser ut, som kan, hur man kan finansiera systemet. Så det är en lång rad faktorer. Men det är detta steg som nu vi föreslår att hastas nu. Sen vill vi ha en mer långsiktig översyn av pensionssystemet, där vi ser över det, hur ska vi trygga det långsiktigt. Detta är en åtgärd som vi menar ska komma nu tillsammans med inkomsttillägget och avgiftshöjningen. Men sen tycker vi att man bör ha en total översyn för att långsiktigt trygga pensionssystemet. Då uppstår frågan, vad pratar vi om för tidsutdräkter då? Det är när vi pratar, en sak är långsiktigt och en sak är nu. Om vi pratar om nu, handlar det om 10 år och sen blir det långsiktigt? Eller? Ja, det beror ju lite på politikerna. Vi hade ju från pensionärsorganisationerna gärna sett att den avgiftshöjning som vi nu föreslår redan hade varit gjord. Och att inkomsttillägget hade varit infört. Vi hade ju gärna sett det, så att den här mer långsiktiga översynen hade kunnat startas upp. Och exakt hur lång tid den tar, det är lite svårt att säga. Men som det ser ut idag, så inkomstpensionstillägget det kommer i september, det vet vi. Vi vet också ganska väl när det här corona-avdraget för skatt, om inget annat händer, så har vi lika skatt 2023. Det vet vi om inget oförutsett händer. Avgiftshöjningen vet vi ju inte. Det är den som mycket väl kan bli en valfråga och som vi ställer in oss på blir en valfråga. Och då måste vi mobilisera så att de politiska partier som vill ha en avgiftshöjning och som arbetar för en avgiftshöjning också får majoritet i Sveriges riksdag. Och får vi det, så kommer den att genomföras ganska så snabbt. Och därefter får man då tillsätta en utredning som ser över pensionssystemet mer långsiktigt. Det handlar om att det är en politisk fråga alltså, ingenting annat? Det är i allra högsta grad en politisk fråga. Alltså vår roll som pensionärsorganisation är att trycka på och visa vad vi vill och att vi mobiliserar pensionärerna, som är 2,3 miljoner av väljarna, plus blivande pensionärer som blir mer och mer medvetna om att det nuvarande pensionssystemet inte håller. Och är alla pensionärsorganisationer överens nu då? När det gäller avgifterna är alla överens. När det gäller de här frågorna som rör ventiler i sjukförsäkringssystemet, i pensionssystemet, så kallade Arne-pension och sånt. Nej, det har jag inte sett SPF föreslå, utan det är vi och SKP som föreslår det. Så där är vi är ju nästan en halv miljon, vi och SKP. Men när det gäller avgifterna så är vi överens om alla. Ja, det är alla pensionärsorganisationer. Ja. Jaha, jag har faktiskt inte sett att det är några andra frågor som har kommit in. Utan ja, då kan jag fråga,
Hur gör vi då för att få in de här frågorna ordentligt i valrörelsen? Orkar vi det från pensionärsorganisationerna eller är vi för gamla? För gamla är vi inte. Jag har ingen egen ålderism. Utan det vi håller på med nu är att trycka upp den här pensionsrapporten som där vi är då. Jag säger, jag går gärna in imorgon eftermiddag också på det här pensionsseminariet. Vi håller på att trycka upp den och den ska sen gå ut i organisationen. Det ska göras en studiehandledning till den så att man kan, så att säga, gå in på djupet i de olika frågorna. Vi planerar öppna kampanjer i höst i pensionsfrågan. För att hålla liv i frågan. Jag pratar med dig också, jag vet inte om jag sa det i början, det är det seminariet vi har imorgon från PRO Riks och SKPRF. Det är säkerligen inte det första seminariet, utan jag ser fram emot seminarium i höst där vi bjuder in några av de politiska partierna, ställer dem mot väggen och ber dem motivera sina ställningstagande. Allt för att sätta tryck i frågan. Det har ju blivit bättre tryck. Alltså, pensionsfrågan har inte varit med i någon partiledardebatten nu. Tills förra söndagen hade den aldrig varit med i agenda. Då var den med i agenda. Och vi fick själv genomslag för vår rapport i Rapport och i Aktuellt. Så, frågan är ju uppe på dagordningen, men för att den ska få bli där. Och vi, alltså vår kampanj, hur den kommer att se ut i höst, beror ju väldigt mycket på pandemin. Är det så att vi kan gå tillbaka till en normal verksamhet, då ska vi köra igång en kampanj över hela Sverige. Där vi engagerar våra medlemmar ute i våra föreningar så vi syns och hörs. Och vi hoppas ju då också få med oss SKPF i en sån här landsomfattande kampanj som kommer att finnas i Stockholm men också ute i landet, allt ifrån uppe i Haparanda ner till Ystad. Men vad bra. Alltså, nu har vi inga fler frågor, men det här kan ju vara den sista budskapet nu då, att pensionärsorganisationerna, vi från PRO, vi kommer tillbaka för att driva den här frågan jättehårt ända fram till valdagen. Är det ungefär så? Är det ungefär det du vill säga? Ja, in i kaklet. Ända in i kaklet. Och med det så tackar vi för det här för de här två webbinarierna. Och så säger vi till er som tittar och lyssnar och har kompisar som ni berättade här för, att på återseende, och vi kommer att komma tillbaka på olika sätt i opinionsbildning kring pensionsfrågan. Gärna imorgon är också på Riks. Ja, tack ska ni ha för att ni lyssnade. Tack så mycket. Hej då.